45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Bilen rullar för Konung Gustav den femte på kol 2023. Invändigt 1 Dancer Brodde, 2 Following, 3 Bedazzled Sox, 4 Tetrikvania, 5 Darius DiPoggio, 6 There's No Limit, 7 Antela Rock, 8 Hustle Rain, 9 Horses Crazy Horse, 10 Friend of Elves, 11 Gicken, 12 Coca Holly. 100 meter kvar till stopp. Och startbilen har lämnat fältet inifrån 1 Dancer Brodde. 1 Dancer Brodde tar hand om täten ner i ryggen. 3 Bedazzled Sox. Här kommer längre ut 8 Hustle Rain. 1 Dancer Brodde har tagit hand om ledningen. Utvändigt finns 8 Hustle Rain. Sedan andra utvändigt 4 Tetrikvania. Där finns längre ner på innen nummer 2 Following i svängen. 1 Dancer Brodde leder. Ett Dancer Brodde upp till 500 meter. Kilometer. Tiden är 1.09,7. För nummer 1 Dancer Brodde som leder med 3 Bedazzled Sox i ryggen. Vi ser i tredje utvändigt nummer 5 med Darius DiPoggio. 4 på innen är nummer 9 HC's Crazy Horse. Där finns som 4 i andra spår 10 Friend of Elves. På innen hittar vi även 7 Antela Rock. Sedan i andra spår nummer 6 There's No Limit. Sist i fältet duon 11 Gicken, 12 Coca Holly. 1 Dancer Brodde leder. Då kommer nummer 4 Tetrikvania via tredje samtidigt som Dancer Brodde har varvat på 13,0. Här landar nu nummer 4 Tetrikvania utvändigt med varvet kvar till mål. Andra paret då 3 Bedazzled Sox, 8 Hustle Rain, sedan 5 Darius DiPoggio fortsätter tredje utvändigt, tredje inner 2 Following. Där finns längre ner nummer 10 Friend of Elves och 6 There's No Limit. Inga rörelser i fältet just nu. Strax ut på den sista bortre långsidan de duellerar där framme 1 Dancer Brodde med utvändiga 4 Tetrikvania. Upp till 1500 meter kilometer tiden är 12,7. De stöter längre ner via tredje spår, det är 6 There's No Limit som är på gång. Drar med sig 11 Gicken och 12 Coca håller med det långt fram till tätduon så nu har 500 meter kvar till mål. Inne i slutsvängen 1 Dancer Brodde leder, 1 Dancer Brodde med 4. Tetrikvania utvändigt, i andra utvändigt finns nummer 8 Hustle Rain. Där finns i tredje 5 Darius DiPoggio, medan nästa 3 Bedazzled Sox och 10 Friend of Elves. Välsamlade, vi ska inför upplopp, leder ju 1 Dancer Brodde. I andra spår nummer 4 Tetrikvania. Via stretchen kommer nummer 3 Bedazzled Sox, försöker ju 8 Hustle Rain. 1 Dancer Brodde, 4 Tetrikvania och 3 Bedazzled Sox försöker. Men det är Untersteiner 1 Dancer Brodde!
Resultat klart ifrån lopp 8. Konung Gustav den femtes pokal år 2023. Här segrar ett Dancer Brodde tillsammans med Johan Untersteiner. Tvåa blev fyra Tetrick Vanja, Konrad Logauer och trea nummer tre Bedazzled Sox, Torbjörn Jansson. Årets fäll alltså 1-4-3. Dancer Brodde som är uppfödd av Brodda International HB i Lund. Det är Stenstrott AB i Nackastrand som äger Johan Untersteiner, tränar och kör. Prisutdelare här är Robert Karlsson, sportchef på Svensk Travsport tillsammans med Arvid Skoglund och Aron Lindström. Son Untersteiner på väg mot vinnarcirkeln tillsammans med Dancer Brodde som vinner konung Gustav den femte adagspokalen. Hästens skötare heter Eva Hoel. Ett fantastiskt fint jobb. Johan och Peter Untersteiner, Dancer Brodde, ger dem en varm applåd! När du står vid sidan om, blir du nervös då? Ja, bara de hästarna vi har krav på blir jag ju det såklart. Är det här en häst man har krav på? Ja, verkligen. Varför då? Ja, men han har ju visat så många gånger hur bra han är om allting klaffar. Och man är ju alltid nervös att det ska strula i allvarligt stund. Skulle du vilja sitta i sulkin själv när fjärilarna i magen börjar komma, eller hur känner du? Nej, vi har växlat upp ytterligare ett steg där. Och det är större chans att lyckas när han sitter där än jag gör det, och det är väl en naturlig utveckling. Vi som har följt dig som tränare har nästan följt Eva Boel vid din sida lika länge. Berätta om Eva och ert samarbete och hur länge hon har varit anställd hos er. Ja, det är väl 20 år nu snart, och Eva och hennes man Sören Boel, de gör ett ruggigt jobb bakom kulisserna. Det kan jag inte nog poängtera, och för att liksom ensam står man svag. Men vi har ett underbart team bakom och en fin laguppställning i stallet. Och extra bra nu sen det blev en så bra second trainer. Grattis. Tack. Och Eva. Grattis. Tack så mycket. Vad känner du just nu? Ja, det är lite tomt nu. Jätteglad såklart. 20 år på samma arbetsplats. Det är inte så många människor som har gjort det. Så länge har jag inte varit där. Det sa Peter i alla fall. Ja, det känns kanske så. Berätta lite om Dancer Brodde. Nej, men det är ju en helt komplett häst. Han har allt och han kan allt. Var du nervös idag? Jag var faktiskt det. Jag brukar inte vara nervös, men idag var jag nervös. Stort grattis. Tack så mycket. Eva Boel, skötare. Peter Untersteiner, second trainer. Johan Untersteiner, kusk. Ja, det är tur att du inte kör i nästa lopp, Johan. Ja, jag har ingen stress. Och det är nästan skönt när man kör sådana stora lopp, är nästan skönt att inte köra i loppet efter, oavsett hur det går, om man ska fira eller bryta ihop. Pappa, han vill inte, jag tror han aldrig vill gå härifrån nu. Nej, han kan nog stanna kvar hela eftermiddagen. Berätta om loppet du körde då. Ja, han är ett fullblodsproffshästen verkligen, och han löste starten utan bekymmer. Jag körde inte en meter faktiskt, och han bara pulveriserade till ledningen, och sen blev det stilltid ganska kvickt, och fick styra och ställa, tyckte jag, så fick jag köra det tempot jag ville. Och då stod jag här 500 kvar, nu får nog vara jäkligt bra någon som kunde slå honom. Tog tussarna in på upploppet och han fick den här längden direkt. Det var en härlig känsla, upploppet ner definitivt. Hur skön är den här segern?
det är klart att det är såna här lopp man verkligen siktar lite extra på. Det är ju de här loppen som vi jobbar för, framförallt de här tunga vintermånaderna där det är snö och slask och tomma läktare vi tävlar på, så är det ju fantastiskt kul att komma hit när det är mycket folk och kim runt banan. Då blir det ju som en rockkonsert. Vem njuter mest just nu? Det är nog Dans och Brodde faktiskt. Med all rätt, va? Ja, verkligen. Ja. Vad sa Peter? Han har sagt att det är topp 5 härligaste hästar han har haft kontakt med. Ja, det är en fantastisk individ, hela hästen. Han beter sig som ett proffs hela tiden. Ja, första jag gjorde idag, det var när jag hoppade upp i defileringen. Det var första jag gjorde med hästen. Och Eva som tog hand om hästen och sen pappa som sköt uppvärmningen. Och jag var lite orolig idag, för han var väldigt på tårna och det var mycket rörelse runt omkring. Han var lite stressad så här innan tävlingen tyckte jag. Så att lite bekymrad för det. Men sen när han kom ut på banan så beter han sig som ett fullblodsproffs verkligen. Njut av det här och stort grattis. Det ska jag verkligen göra. Tack så mycket. Johan Untersteiner vinner kungapokalen med Dancer Brodde. Jag kan dansa runt en stång om du kan göra helikoptern. Jag bara wow, okej, okay, jävlar vilken brud. Hon skulle komma hem till mig redan klockan 7. Hon skickade några bilder för att sätta mig på kroken. Och jag nappade direkt och ställde in och gå på krogen. Jag bara den som städa gjorde fint. Hon bara den som inte ens kom hit. Nu ser jag dig på story i en bil med något drägg. En riktig jävla raggare med skägg. Han ville dricka bubbel på balkongen, röka sig och hålla om mig, men jag hedra vinnaren av Konung Gustavs pokal 2023, Dancer Brodde! Samtidigt som